grill för någonting? Korvar. Man grillar potatis. Hamburgare. Man kan grilla hamburgare. Och man kan grilla korv. Jag sa det. Vad är det som står här på bordet redan? Såser. Kyckling! Det där är kyckling, gubbar. Det där är vad du köpt. Vi har en nu. Jättegott. Jag tycker att det smakar vatten. Det är inte så spolinare. Kycklingbenet, det smakar citron och pesto. Jag tycker att det smakar choklad. Kryckliga. Smoky barbecue. Bolle! Det är soligt och varmt i alla fall. Jag orkar. Jag kan mada upp allting. Oj. Jag tänker på fatet där. Majs. Och köttbullar. Och chili. Svampar, det blir svampar. Paprika. Paprik chili. Det heter padron. Padron. Jag älskar karre på det här. Är det någon som gillar svamp? Inte jag. Inte jag. Inte jag. Inte jag. Är det någon som gillar tomat? Inte jag. Inte jag. Jag vågar inte smaka på tomat. En svamp heter flugsvamp. Svamp. De är jättefarliga. En svamp som är röd med vita prickar, den tycker jag om. De som har tur, de dör. Lilla gång. Lilla gång. Har man gillat osten? Har man gillat osten?